Jag firar, Björn. Jag firar! Spelglädje fyller 10 år. Vi firar genom att vi ska dela ut ett pris. Det här är spelet som vi ska tävla ut. Cascadia. Man gissar hur långt du kan hutta ett spel. Det här skitspelet, Björn. Ska jag hutta nu? Jag kastade. Nytt världsrekord faktiskt. 21,6 meter. Och vinnaren är... En person som redan fått den klara nyheten om sin vinst meddelat till sig. Via DM på Instagram. DM alltså. Stort grattis. Kan jag gå hem nu, Martin? Ja, jag vet inte vad du gör här. Förlåt.